Hallå vänner, Fredrik här. Ja, ni som har följt oss vet ju säkert att vi har ett registrerat företag, godkänd för F-skattesedel. Samt så har vi ansvarsförsäkring såklart. Ja, det jag vill säga med det, ni kanske vill ha hjälp. Kom upp till mig då, så fixar vi det tillsammans. Ni kanske har blivit inspirerade från någon video, kanske en stereo eller en växelriktare. Kanske vill ha USB-uttag någonstans. Ja, eller ni kanske nyss har köpt husbil, nybliven husbilsägare. Det är mycket på en gång. Många finesser, funktioner och så vidare. Kom gärna upp hit så går vi tillsammans igenom er husbil. Och jag kan se också ifall det är någonting. Jag kan rekommendera om jag ser någonting. Om det är någon gummislanger till värmesystemet eller så vidare. Som behöver bytas ut. Så vi gör en liten besiktning tillsammans. Samt att jag går igenom och visar funktioner och finesser. Tillsammans med er då. Det är bara att höra av er. Vad behöver ni hjälp med? Jag finns här. Ni står på vår ställplats här. Medan jag arbetar med det ni vill ha utfört. Ja, som sagt va. Behöver ni hjälp? Kontakta mig då på livsstil, 2S i livsstil, @husbilsvloggen.se, så tar vi det därifrån. Ha det gott, ta hand om varandra, hej på er! Before I sleep